Hallå gott folk, i det här avsnittet så ska vi ut och fiska gädda. Felix hörde av sig till mig och ville få lite heta gäddtips. Så jag tänkte varför inte ta med honom på ett avsnitt där vi går igenom grunderna i gäddfiske. Hur man fångar gäddan, hur man hanterar gäddan och vilka platser man ska välja och så vidare. Så det kommer vi gå igenom idag i en sjukt rolig fiskedag i skärgården. Hur är läget? Ja, hon är bra. Hur är du själv? Jag är supertaggad. Härligt! Det är jag också. Man blir alltid taggad när det vankas fiske. Jajamän. Hoppa in i båten. Tack. Välkommen ombord. Tja, mitt namn är Felix Cederqvist. Jag är 24 år gammal. Jag har fiskat lite grann i mitt liv, mest när jag var yngre, men skulle ändå säga att jag är en amatör. Så därför ska det bli jätteroligt att följa med Per ut på havet idag och fiska lite. Jag är supertaggad. Kul att se dig. Nu kör vi. Fryser du eller? Ja, men Jag har ett par extra vantar. Ja, men... Du, för jag tänkte så här, du hade ju med ett spö. Alltså jag tycker det här är ett jättetrevligt spö. Det är ett MPP-spö upp till 90 gram. Spöet är det inget fel på. Rullen är det inget fel på. Det jag ser, det är att linan, det här måste vi knyta om. Kolla här hur det ser ut. Det är liksom sargat och det är någon knut här. Så vi börjar med det, att jag knyter om dina grejer. Ska vi se. Det här är någonting som jag har fiskat ganska... Nej, jag ska inte säga mycket, men jag har fiskat lite grann med det här och aldrig tänkt tanken ens på att kika på linan eller så. Nej, men precis. Och det är väldigt vanligt att man tar liksom spöet och bara slänger in det i liksom fiskeförrådet och så skiter man i allting till nästa pass. Men det är ju klokt att, alltså får du en fin gädda eller fiskar du med dyra drag, du vill ju inte kasta av linan och du vill ju inte tappa fisken när du får hugg. Nu har du slitit mest på de 3 första metrarna. Så det jag brukar göra då, det är att man bara drar av de metrarna. Det kommer inte påverka någonting. Här hade du en knut också. Och då när du har dragit av med 3 meter, då har du helt fräsch lina som den sista änden på linan. Och det jag brukar göra med flätlina, det är att jag går igenom en gång genom öglan eller genom lekandet. Och sen går jag igenom en gång till så att det skapas en ögla. Och håller fingret kvar och sen, beroende på lite, men man kan köra kanske en 8-12 varv. Längs med huvudlinan. Går tillbaka genom den öglan som jag har skapat här. Och sen så drar man åt. Och när man drar åt så slutar det en sån här fin knut. Känner du till den? Nej, inte riktigt. Pig Shad Junior. Det är ett gummibete. Som man riggar upp. Det här har jag riggat upp med en shallow-skruv. Och sen ett stingertackel med krokar. 2 stycken 3-krokar. Och sen har jag hängt på en liten vikt på den här fram. Bara för att den ska gå lite djupare. Och är det jättegrunt, då kan du ta av den vikten och fiska ytligt. Och är det djupare så kan du sätta på en ganska tung vikt och få den gå djupare. Och sen har du ju jerkbait som är ett hårdbete. Och den här är väldigt lättfiskad. Den här kan du bara veva in och ha lite vevstopp. Och är väldigt effektiv också. Så jag tänkte att du får bestämma vilken av de här du kör med. Vilken vill du börja med? Jag vill nog pröva med gummibetet. Gummibetet? Ja, hett. Och det som är bra med gummibete är att de är så mjuka i materialet så de simmar ju så mycket av sig själv också. Jaha, men då började du med den. Då börjar jag med jerkbaitet då. Super! Bra. Både jag och Felix kör ju haspelspön idag till att börja med. Och jag tycker att haspelspön är väldigt tacksamt att fiska med. Och det är den utrustningen man ska börja med, tycker jag, när man vill börja fiska gädda. Det som kännetecknar haspelutrustningen, det är att ha en rulle som pekar neråt från spötset. Och det man gör när man fiskar med haspel, det är att du vevar upp så att linan är så nära spöet det bara går. Själva linan här. Och så fångar man upp linan med pekfingret. Och hasplar över haspen. Och sen laddar man bakåt. Och drar ett kast och släpper pekfingret i precis rätt ögonblick innan betet ska fara iväg. Och sen kan man veva av haspen. Men jag tycker faktiskt det är trevligare att vika ner haspen manuellt med handen så. Och lägga linan till rätta och sen börja veva. Ja, du måste ju ändå fiska lite, va? Ja, men lite grann. Hur många turer skulle du säga att du har gjort i hela ditt liv?
Oj, det är nog... Nej, 20 kanske. Ja, det är inte mer än 20. Nej. Jag tycker du sätter kastet jättefint. Jag tänkte det här med... Det sägs ju att gäddorna lurar i vassen. Stämmer det? Ja, just det. Ja, men det är intressant faktiskt. Alltså gäddorna lurar i vassen, men det man framförallt ska tänka på är ju att gäddan vill ju ha någon typ av skydd där de hänger. Ja. Och det kan ju vara vass, och det kan ju vara en grynna, och det kan vara gräs mitt ute i en vik. Men det man ska söka är ju oftast någonting som sticker ut. Okay. Från det övriga, som där vi fiskar nu exempelvis. Då är det ju som en liten vasse här med, och litet grund runt omkring. Ja. Och liksom på kanterna och på det grundet. Det är där vi fiskar nu ju. Och det är någonting som sticker ut. Men det är klart, de hänger i vassen. Det gör de. Det är ofta det man tänker när man är ute. Att kolla den där vassen där borta. Ja. Den känns het. Ja. Ja, men vassen är ju het. Det samlar ju upp betesfisk och det är gömsle för gäddan. Så försök att veva betet hyfsat långsamt. Och gör många vevstopp också med sträckt lina. Så att du... Vad innebär sträckt lina då? Jag ska visa dig hur jag tänker. Jag kan dra första kastet bara. Och så gör du lite vevstopp. Veva lite. Gör vevstopp. Och det du kan göra då för att sträcka upp linan, det är antingen att du vevar väldigt, väldigt långsamt med rullen eller flyttar spöet. För då står betet nästan helt stilla och där får man liksom komma in i. Men att du tänker då att du får liksom en rörelse på betet och sen stannar du till betet med sträckt lina. Och det är även fast jag rör spöet här lite grann nu, så är det bara för att hålla upp linan. Okay. Betet kommer vara helt stilla. För det är oftast när du gör vevstoppet och när du börjar veva igen, då kommer hugget. Hur känns det att fiska med gummibetet då? Nej, men det känns bra. Ja, kul. Det känns som att det kommer hända något snart. Det simmar fint ju, eller hur? Ja. Felix började ju idag med ett gummibete. Och jag kör ju med ett jerkbait. Det här är en Westin Swim. Och det är 12 cm jerkbait som är sjunkande. Och när man väljer beten till sitt gäddfiske så tycker jag att man ska fokusera på några beten som man lär sig bra. Och det man kan variera är att ha några gummibeten och några hårdbeten. I det här fallet av jerkbait. Så kan man ha någon wobbler. Och så har man det i lite olika färger. Men framförallt att man lär sig att fiska med de beterna man har. Istället för att bara köpa på sig massor med olika beten. Jag känner i magen att den kommer snart. Ja, du känner det? Ja, bra. Jag känner också det. Det gäller att hitta fisken bara, det är det. Hittar du fisken och gör rätt så kommer du hugga. Någonstans här borde det vara. Min pappa sa alltid till mig, fisken simmar. Fisken simmar, ja. Det hade han ju faktiskt helt rätt i. Det var vad som helst. Nu när vi fiskar så här skärgård så brukar det oftast vara så att har man väl hittat en fisk på ett ställe så kan det vara hett i samma område. Så det kan vara värt att lägga mer tid i det området. Men som vi gör nu, tills vi har hittat det, tills vi har fått en kontakt eller en följare eller någonting som indikerar fisk så byter vi ställen och provar runt lite. Fish on! Då har vi första gäddan på här. Det är inte en jättestor gädda, men det är första hugget. Och jag bytte till den där gäddfärgen och då smällde det på direkt. Men det här var en liten rackare. Ska vi se. Och det man gör egentligen, när det är så här liten, det är bara att man kan ta tag i tafsen. Och bara lyfta in gäddan och sen tar man ett stadigt grepp över nacken. Och när man gör det så blir det som att gäddan blir nästan förlamad. Den stannar helt och hållet. Eller den slutar sprattla helt och hållet. Och nu är jag ju så van här så jag använder bara händerna. Och rycker ut kroken. Försiktigt. Nu hade vi ju tur att kroken satt ganska ytligt på gäddan. Så det är bara att ta bort den. Men den var inte stor, men det var ändå första fisken, Felix. Ja, det var kul. Härligt. Kul. Och så ser man här också att gäddan har lite iglar på sig. Det är oftast det när det är kallt i vattnet så får den sådana här iglar som suger fast på gäddkroppen. Och det är för att den står parkerad ganska stilla länge. Och då kommer iglarna. Så det blir ett tecken på att de är ganska stillastående just nu när det är kallt. Ja. Nu släpper vi den här, va? Snyggt. Ja, det tycker jag. Bra. Och där får man ett bevis på att prova runt med lite nya beten. Att det kan vara melodin. Vi kom in på ett nytt ställe i och för sig, så det kanske var att gäddan var just här.
Men det var tredje eller andra kastet med den här nya. Och då högg det direkt. Så det är ett kvitto på att det kanske är det här betet som gäller för dagen. Det blir direkt när man får ett hugg så får man ju det här liksom lilla påslaget som gör att man fiskar lite mer fokuserat. Man tänker att det kan hugga direkt i kastet efter. Och det som vi sa, ofta ser det så, hittar man en gädda så här så kan det ofta stå flera på samma ställe. Men hur är det här med tider då? Alltså, hugger de ofta på morgonen eller är det något sånt? Alltså, ja, det ska jag säga. Det är snarare på gäddan tycker jag att det är huggperioder under dagen. Ja. Morgonen och eftermiddagen eller kvällen, alltså skymningen och gryningen och skymningen är ju alltid liksom hett. Oavsett egentligen var du fiskar så är det alltid heta perioder. Men man märker ganska tydligt att det är huggperioder. Sen beror det lite på var man fiskar någonstans och sådär. I skärgården handlar det kanske oftast om att stöta på fisken och hitta fisken. Ja. Och sen när du väl har gjort det så kommer du och ligger och nöter på samma ställe så kommer du känna av att det är huggperioder. Så det är olika huggperioder under dagen. Felix kör en Westin Swim nu och jag bytte till en Buster Jerk i papegojfärgen. Och jag bytte faktiskt utrustning också. Nu kör jag mitt multispö. Och det här är ett lite kralligare spö. Det är upp till 140 gram med en multirulle där rullen är på spöet uppåt. Och det man gör med det här är att man har tummen som låser linan och så frikopplar man spolen här och håller kvar tummen. Och det är lite mer avancerat med den här utrustningen. Man måste liksom bromsa med tummen i utkastet. Fördelen med multutrustning är att du fiskar bättre med tyngre veten. Du får bättre kontroll på infiskningen och du kastar lättare med multirullen när det är tyngre veten. Har du fisk på Felix eller? Jajamän! Fan vad gött! Äntligen högde! Jag skulle ha den där färgglada. Ja, precis. Hur känns den då? Ja, det är så skönt det här alltså. Så jävla mysigt. Jag hjälper dig att landa den. Ja, så håller du bara press klockrent. Kommer du nu eller? Nu behöver du inte veva mer. Nu lyfter du bara. Det är fin fisk ju. Snyggt. Om du ger mig tafsen där. Och nu kan du släppa ut lite lina bara. Släpp ut en hel spölängd. Perfekt. Elgreppen. Ja, det här var ständigt. Ja, fin ju. En göttig fisk. Jäklar. Det är bra. Sådär ja. Bra jobbat. Oj, sorry. Och det jag gör är att jag håller ett gällocksgrepp. Har du gjort det någon gång? Nej. Ska jag visa dig? Ja. Du ser här har du gälbågarna. 4 stycken. Och skulle du stoppa in fingrarna här emellan, då kommer du garanterat börja blöda om fingrarna. Eller fast här inne kan du stoppa in handen. Precis vid gälen. Så då ser du här, du bara pricka in din hand. Däremellan. Hela vägen in. Nu kommer jag nästan åt den där röda. Nej, jag håller där. Så där jag har mina händer. Där, och så låser du fast där. Här. Där. Ja, och så släpper du aldrig. Någonsin. Nej. Ska jag bara komma ut också. Så. Och där har du gällocksgreppet. Kan han röra sig nu? Han kan röra sig. Och skulle han röra sig, då släpper du den handen och släpper aldrig det här taget. Nej. Du nyper åt gälen. Där har du den. Det där måste vi fota ju. Det är en kamera. Där har du den. Ja, men han högg när man minns anare. Fin fisk. Vad tror vi? Kul. 2 kilo? Ja, lite över 2 kilo. Då går du tillbaks då. Ja, tycker jag. Snyggt! Äntligen! Fan vad du var värd. Ja. Äntligen en bra fisk. Men det var när vi bytte till Westinan. Ja, precis. Den färgen. Den här då. Det var den ville ha. I alla fall nu. Då smällde det på typ 50 kastet. Kul! Tar vi en till? Ja, tar vi en till. Grymt!
en till gädda på här då. Kul. Häng på bra. Fin fisk. Häng på Pig Shad Junior. Vad tror du den här väger, Felix? 1,5. Ja. Ja, det skulle jag säga. 1,8 kanske. Ja, då får hon gå tillbaka då, så tar vi en till gädda nu. Nu kör vi. Shit vad underbart det är att vara här ute i naturen, skärgården. Man vet att när som helst kan det smälla. Det är underbart. Har vi en liten gädda på här igen då. Får vi se om vi kan landa den här. Ta den hårt. Lyfter vi in den bara. Det är alltid bra att ha en tång nära till hands när man fiskar gädda. Ytterligare en fisk som får gå tillbaka till friheten. Dagen är slut. Yes! Är du nöjd med fiskedagen? Ja, men supernöjd. Kul. Du fick störst gädda. Ja, men jag fick ju det till slut. Ja, grymt. Hoppas ni har lärt er någonting i den här filmen. Och glöm inte att likea om ni gillar den. Och prenumerera gärna på kanalen. Och framförallt, skriv en kommentar om ni har några som helst frågor om gäddfiske. Så kommer ni få dem besvarade av mig. Vi ses nästa gång. Ciao! Ciao!